Freddy Van Gerber, 25, trummis och bandets stora optimist, kan vända den mörkaste motgång till något positivt. En entertainer som älskar flickor och hatar ordet måste. Men han vet att man måste öva för att bli en bra trummis. Sitter därför framför trummorna minst 3 timmar per dag. I changed my way, but I'm still